Hallå vänner och myndigheter, nu ska jag lära ut lite hur man övar till musik när man repar och sådär. Ni hör orgen här. Ska vi fortsätta lite? Hej! Okej, nu kommer det svåra liksom när man ska spela in uppe på de andra spåren. Det kan ju skilja sig lite då, men hur man trycker på räcka mera alltså. Allt för in. Hörs direkt. Testar vi byta. Så ska man spela rätt också. Det är det som är så jävla svårt. Vi kör igen. Vi går på räck där nere. Ah, fastnar. Det är bra, spåret lever. Testar vi byta spåren. Se vad som händer. Grej, trummen. Det var nog inte det bästa jag har gjort. Men det är kul!